Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi ta och göra en teträdgård. Och det är någonting som jag har velat göra ganska länge. Och vet ni inte vad en teträdgård är? Så tänkte jag att jag skulle visa hur jag bygger min teträdgård idag. Med hjälp av lite pallkragar, några stenblock här nere och lite örter som jag har där borta. Eller ja, lite olika grejer som jag tycker är gott att ha i te. Man kan gå ut och plocka lite färskt så. Och man kan ju även torka det sen också. Det första vi ska ta och göra nu är att vi ska se till att det blir en stabil grund här. För jag har bara ställt upp det här för att vi ska kunna se ungefär. Men nu ska jag i alla fall ta och plocka ner det här. Och så ska vi ta och lägga grus här och jämna till så att det blir plant och fint. Och sen ska jag visa hur jag kommer gå tillväga för att få dem att bli stabila och snygga framförallt. För pallkragar är ju inte alltid snygga, tycker inte jag i alla fall. Jag ska försöka göra dem lite roligare. Lite senare i videon så ska jag ta och visa vad det är för växter som jag använder när jag gör te. Lite exempel på vad du själv kan använda om du skulle vilja göra en teträdgård själv. Men det kommer jag visa lite senare i videon, så stanna kvar. Nu kör vi! Så här blev utformningen av min teplantering eller teträdgård. Jag valde att sätta 5 stycken här. Jag hade lite fler pallkragar, men jag tyckte att det här blev snyggast med utformningen här. Och jag gillar stensocken här nere som jag satte 2 olika sorters stenar så att den kom upp lite grann. Så att den inte står direkt mot marken. Så kanske att det sparar en livslängd på något år eller 2 kanske när det kommer upp lite så att det får komma underifrån i alla fall. Det kommer ju från sidorna ändå. Men nu är det ju lite så här att mynta framförallt och citronverbena som jag även ska plantera, men även lite andra grejer som jag ska förklara sen, visa sen vad det är för någonting. De gillar inte att torka ut. Så att vi kommer att sätta ett bevattningssystem här också. Så att nu tänkte jag att jag ska ta och koppla in det här så att det får bevattning i alla nivåer här på ett bra sätt. Jag tänkte att Micke kan komma fram och visa här först. De här odlingslådorna, de svalde ju rätt mycket jord. Och jag är lite snål av mig. Jag vill gärna att det ska kosta så lite som möjligt. Så jag fyller dem faktiskt med lite vedklabbar, alltså gamla träbitar. Såna här som veden hade börjat förmultna lite grann. Det var ett träd som vi hade glömt att plocka in. Som vi har lagt åt sidan och de hittar jag. Så jag har lagt dem i ganska mycket botten. Sen har jag fyllt på med, kan det vara så pass mycket med jord tror jag. Trädgårdsjord, alltså som jag har tagit från ett gammalt projekt som vi hade. Som jag har lagt, mycket kan visa här. Ja, ni ser det är lite grus, det är lite sand, det är jord, det är lite leka, kulor. Det är lite blandat. Men den översta delen som ni ser här på pallkragen, översta pallkragen, där ska jag fylla på med planteringsjord och lite gödsel där i. Men en grej som jag gärna vill få sagt med här med gödning och sånt, just med mynta. De smakar ju, har ganska starka smaker. Skulle du göda för mycket, lägga för mycket gödning i de här, så har jag fått till mig att de kan faktiskt tappa smaken. Inte tappa smaken helt, men det blir mycket svagare smak om man lägger i för mycket gödning. Så jag kommer bara lägga i lite granna gödning. Så ska vi se hur det blir i år. Och nästa år kanske jag tänker att testa tvärtom. Så ser vi vad det blir skillnad. I år tänker jag i alla fall inte ha för mycket gödning. Så först nu ska jag koppla in bevattningssystemet. Och det ska jag dra på baksidan här. Så att man inte ser min bevattning här. För det är ju ingen jättevacker historia att ha alltså fram och titta på. Och sen så kommer jag dra det. Jag tror att jag kommer ha dropp i mittrar kommer jag ha.
Jag kommer dra fram den här slangen. Den här är lite smalare, den här slangen. Den kommer jag dra fram till varje planta och så kommer jag sätta som en dropp i mitten där på. Så kommer den få precis vid varje planta och så kommer jag ta och koppla in det på resterande system här. Nu gör jag säkert alla fel man kan göra. Men jag hade lite tulpanlökar som jag har fått över från plantering som jag har tagit upp. Som jag har tagit in och torkat. De har låtit torka i all blast och torkat ner och så. De hade jag lagt i en sån här hink. Och så hade jag faktiskt glömt av dem. Men så påminner Mikael mig, och hade det varit fint med lite lökar där i. Så kom jag på att jag har faktiskt de lökarna. Jag vet att alla lökarna är inte bra, så jag får sortera ut dem såklart. Men tänkte jag att här kan jag faktiskt sätta mina tulpanlökar inför nästa år. Det är juli nu, så att egentligen kanske det inte är riktigt rätt tid att lägga ner dem i jorden. Men jag tänker göra en chansning, för i höst när det är dags att göra det så kommer de ha torkat ut. För jag har lätt för att glömma. Vi ska i alla fall plantera dem här i nu. Och sen fortsätter vi med bevattningssystemet. Han var ju som ställer upp dem så här. Så får vi se vad det blir som kommer upp. Jag känner att det är några som inte är bra. Men jag känner att jag orkar faktiskt inte lägga energi på att plocka upp de som är dåliga och inte. Så jag bara trycker ner dem lite grann så här. Det blir en överraskning till våren helt enkelt. Om det blir något eller inte. Och blir det inte det? Nej. Blir det inte det? Hellre det än att de ligger och torkar i garaget, tänker jag. Och för er som inte vet hur man planterar en tulpanlök, så är det här ovandelen. Nederdelen är ju det med alla rötter här nere. Så. Där. Och att jag bara ställer dem och inte trycker ner dem är för att faktiskt att jag ska lägga på jord uppe på sen. Nu är jag nöjd med utläggning av mina halvtorra lökar. Skämt åsido, men nu kör vi på nästa steg i alla fall. Nu ska jag ta och hitta lite kopplingar här som passar till min bevattningssystem här. Och jag har alla mina grejer i de här lådorna här. Det är ganska bra att ha allting så här. Så har jag lite extra saker här. Nu ska jag försöka hitta en stor koppling som går ihop med en stor koppling. Det kändes lite flummigt kanske, men det är det jag behöver. Det jag hade här uppe, tror jag. Nu ser ni att det här är en koppling här med två tjocka från en tjocka fördelarröret här. Jag behöver inte ha den här smala till det här borta. Och då behöver jag ju stoppa den, för annars så kommer allt vattnet åka ut där. Och då har jag en sån här liten stopp. Så bara man sätter på den. Så låser den här fast den, så kan inte den åka ut så. Nu har jag tänkt fel. Jag har tänkt helt fel. Faktiskt att Mikael tänkte rätt faktiskt från början. Jag behöver ta ut det här igen. Det är helt möjligt, Mikael. Mikael hade rätt. Mikael hade rätt. Jag hade faktiskt fel. 2 gånger på 2 veckor. Vänd dig inte. Det måste ju faktiskt vara en sån här koppling. Eftersom att den går ju rakt ner så mot våran uteplats där. Sen går det ju till den rabatten. Och här, då måste det faktiskt vara en sån här T-koppling. Tack Mikael. Som ni ser där har jag lagt det här som en båge här. Jag tänkte nog inte riktigt så långt när jag gjorde det här. Hur som helst så måste jag kunna koppla ihop den här stora slangen upp här. Så får jag ta och klippa isär dem så. Då använder jag sekatören. Jättebra till det. Så tar vi den här kopplingen. Sätter i den här. Så låser vi den så. Sen kopplar vi in den. Så låser vi den och vrider åt sidan. Och nu kopplar jag ihop dem. Så. Så, nu är de uppkopplade här. Nu ska jag ta och gräva ner det här lite senare, men det gör jag inte idag. Känner jag, för jag måste testa och se så att det funkar först. Där har jag en plugg. Nej, den funkar inte för det. Den. Nu ska vi se. Så, den. De är lite tröga är de. Men nu sitter den på. Så.
Nu har vi det. prinsesslåda då här. Passar väl mig. Lite prinsessa. Nu vill jag dölja den här kabeln lite grann för jag tycker inte att den är finast att se på, som ni vet. Nu sätter jag ett stopp på den här för att jag ska föra ner den genom här. Jag vill inte ha någon skit in i slangen som täpper till den. Så. Nu tar jag av den igen. Så. Vi sätter den där så. Nu har vi fått upp den till lådan här. Nu har vi fått i jorden och våra pallkragar här och även ställt en kruka här uppe. Jag ska visa vad jag tänkte ha den till. Men nu tänkte jag att vi ska ta och gå in på och titta vad det är för växter som jag faktiskt ska ha i min teträdgård här. För det är ju lite olika. Och det mesta är faktiskt mynta i olika smaker som vi ska ha. Och jag ska ställa ut dem på lite olika sätt. Det här till exempel, det här är en ananasmynta. Och den här vill jag ha lite hängande så här fram till kanten här för att den är varierad här och jag tycker att den är väldigt läcker. Och för att det ska se likadant ut på andra sidan då så har jag en, om jag vill släppa här, en ananasmynta till. Och den ska jag ha här borta. Och sen har jag en som jag tyckte var väldigt god att ha i te, det är en chokladmynta. Den ska jag ha bak till där. Och jag har även en till choklad som jag även ska ha där så att det blir liksom de speglar varandra på varsin sida här. Och i mitten här så har jag lite olika mynta. Det här är en marockansk mynta. Det är liksom, de smakar lite olika de här myntorna så man får liksom testa sig fram och se vad man tycker om. Så den här ska jag ha här bak hade jag tänkt. Sen har vi en apelsinmynta här. Och så har vi en jordgubbsmynta. Den luktar faktiskt jordgubb. Och så har vi en citronmeliss. Citronmelisser kan ju vara väldigt trevlig att ha om du skulle göra någon drink också. Så det kan ju vara lite mysigt när du sitter på terrassen på kvällen kunna ta några blad och lägga ner din drink. I din mojito tror jag det är man har dem i va. Jag dricker inte så mycket drinkar men jag har för mig att det är det. Och nu kommer vi då till våran kruka här. Som ni såg innan så har jag kopplat in bevattningssystem på de här myntorna här för att de vill inte torka ut så att de kommer få lite en sån här dropp i mitten vid varje planta här. Den här plantan, det är en citronverbena. Den vill inte ha det så blött som de andra växterna här. Så därför så kommer den att planteras uppe i krukan så. För då får den ju lite torrare än vad de andra får. Men nu ska vi ta och plantera de här. Nu kommer ju regnet såklart ganska lägligt till att jag ska börja plantera. Men jag är så inställd på att jag ska göra färdigt det här idag. Så att vi kör på i alla fall. Det här är den näringen som jag kommer använda. Det är benmjöl och den är ganska mild i sig. Den är inte så stark och den är ganska snäll mot växternas rötter. Så den kommer jag använda till de här myntorna här då. Och även citronmelissan. Så att det ska bara vara lite granna nu så att det inte blir för mycket. Som sagt, för smaken. Glöm inte det. Inte för mycket näring till de här om du vill ha mycket smak på myntan. Citronverbenan här. Den vill ju ha lite mager jord, gärna lite sandblandad jord för att den ska må bra. Och lite torrare då. Så att jag kommer köra väldigt lite näring här, ännu mindre i de här kommer jag göra. Och ingen bevattning. Så nu börjar vi här borta. Tar vi lite benmjöl i så, inte för mycket, bara lite grann. Sen har den här sån här jobbig bur runt sig. Så.
Mynta har ju en benägenhet att sprida sig. Så att när du planterar mynta i din trädgård så hade jag rekommenderat att du gör det i en kruka eller något som är, alltså gör så att din mynta blir begränsad. För att sätter du den ner i en vanlig rabatt så sprider den sig något så kopiöst, alltså, så då har du, den tar ut allting annat om du har riktigt otur. Och det är en anledning till att jag har gjort den här T-rabatten här då, för att här blir det ju verkligen begränsat, det kan liksom inte rymma någonstans. Det är möjligt att de kanske växer in i varandra så. Men ja, det är därför jag har satt den varierar, till exempel här med den här mörkgröna bladen här, så ser jag ju skillnad vad det är för någonting. Och här uppe ser jag ju skillnad på vad det är för blad, jag ser ju det i alla fall. Så nu fortsätter vi bara, det är liksom bara göra ett hål. Ta lite benmjöl. Och något som är bra med de här myntorna är, ju mer du tar och knipsar av här, ju mer skickar det signaler till att den förgrenar sig och växer ännu bättre. Så det är nästan bra att du tar liksom lite toppskott här och så kommer den att förgrena sig och bli jättefin. Så, nu har jag gjort de här. Så nu ska jag ta och fortsätta hela alltet här. Så här sprider sig mynta gärna. Du ser den sprider sig som en löpare så, som rotrhizomerna, så den går liksom vid ytan, så den sprider sig, det syns inte mycket på ovansidan, men det har riktigt ordentligt rotsystem hela alltet, så kommer det komma upp nya små plantor där kommer det göra. Men den här kan sprida sig genom hela rabatten om du har riktigt otur, och så har du mynta överallt. Det kanske är bra om du gillar det, men jag vill ju gärna ha någonting annat än mynta i mina rabatter, så att jag tycker det är bättre att göra så här speciell plats för dem. Så kan de få göra sin grej här. Nu har vi fått alla plantor i jord här. Tycker det blir riktigt fint. Nu ska vi ta och dra fram droppemittrarna fram till våra plantor här också. Något att tänka på det är att citronverbena, det är ingen perenn växt här i Sverige, utan den här måste man flytta in till vintern. Där är en till anledning till att varför jag satte den i en kruka. Till hösten sen så kan jag bara ta krukan och flytta in den i garaget. Medan de andra myntorna här, de är ju perenna och är ganska härdiga, så att de här kommer ju komma tillbaka för mig nästa år. Så att nu ska vi ta och vattna in mina plantor här, så att jorden sätter sig ordentligt runt rotsystemet, så att det inte blir några luftfickor. Ja, Mikael tycker att jag har väldigt fina händer, jag förstår inte riktigt vad han menar, men det går inte att ha långa naglar när man gör det här i alla fall, det kan jag ju lova. Det är helt omöjligt nästan att få bort allting under naglarna när jag bara korta naglar. Men nu ska jag visa lite hur jag tänkte att jag skulle dra bevattningssystemet i alla fall. Det kan man göra med korta och långa naglar. Och nu kommer regnet ännu mer. Nu får vi skynda på lite. Jag har börjat med bevattningen här. Som ni ser här har jag kopplat på en koppling här. Så ni kan gå hit och hit bort sen. Och nu har vi dratt slangen hela vägen ner här på pallkragen och fortsätt här. Jag har gjort en här i början för att testa så att det funkade. Vi ser att det sitter i mitten där, precis i plantan. Så, nu ska vi göra likadant här vid citronmelissen. Får vi kolla ut precis hur jag vill ha den. Jag vill ju ha den där, vill jag ha den. Tar jag med sekatören. Tar där med sekatören så. Klipper av den. Tar vi den här i mitten. Tar den så. Så tar vi nästa del. Så. Och ni ser, nu hänger den uppe i luften. För att få den att sitta fast ner i marken så tar jag najtråd så här. Gör en ögla. Så. Trycker till den lite grann. Ser ut som en liten... Så ser den ut. Sätter jag ner den. Så att i mitten kommer där plantan är, och den är ju där.
Så, sitter den bra där. Och nu fortsätter vi. Drar vi ner den här slangen lite grann så att det inte syns så mycket. Och nu tar vi och fortsätter där nere. Jag har börjat att vattna in mina växter här efter att jag har kopplat in bevattningssystemet. Jag tänkte att Mikael kan visa här hur det ser ut här. Här har vi en emitter som lägger ut ungefär 2 liter i timmen, alltså väldigt lite. Droppar jättelite gör den. Och så har vi lagt en slang hela vägen upp, runt och samma på andra sidan här. Och nu när jag har gjort det här då, så vill jag vattna in mina växter. Alltså jag gör så här. Jag vattnar runt hela växten så att jag vattnar in så att jorden kommer ända in på växtens rötter. Och den här krukan här uppe, den har ju hål i botten, alltså dräneringshål, så att det som regnar kommer ju rinna igenom. Så att det behöver man inte tänka på oroligt för det. Jag vill så på alla plantor här. Vattna in all jord först. Mikael tycker att vi ska ta och dekorera min lilla teträdgård här. Nu har lite dekoration här framme. Det är möjligt att vi gör det. Vi kanske ska ta och kolla på det. Utöver att vi ska ha en dekoration här så är vi färdiga med min lilla teträdgård här. Det ska bli så himla kul att kunna gå ut och plocka sina egna örter här för att kunna göra sitt te varje morgon. Och det är lite roligt med lite olika smaker och sånt, men du kan ju egentligen när du gör din te, du kan egentligen ha vad som helst. Man kan söka på YouTube vad du kan använda för någonting. De kan använda kamomill, vet jag att många använder. Lavendel kan du ha. Finns det mer för att du kan ha? Du kan ju ta svarta vinbärsblad, kan du ta och krossa och lägga i. Det finns jättemycket du kan göra. Men jag ville börja så här med mina myntor i alla fall, så att de rymmer i trädgården för mig. Nu är mina plantor invattnade och redo för en tesäsong hos Inspirationsfamiljen. Jag hoppas ni blir lite inspirerade av att se hur jag bygger upp min teträdgård här. Jag menar, jag är ingen byggare. Jag kunde ganska enkelt stapla upp stenarna här som grund för att få upp mina träplankor här så det håller lite längre. Jag gjorde ju 2 våningar här och sen mina pallkragar här. Och de är ju jätteenkla, det kan du köpa vad som helst. Du kanske till och med kan få dem av någon. De här pallkragarna, de är ju ganska lätta att få tag på, tycker jag. Eller om det är som jag, har en man som jobbar på ett ställe där de har pallkragar som kan bli över ibland. Så är det ju i princip gratis. Så det är jättebra. Om ni blir inspirerade här så hade det varit jättekul om ni vill gilla inlägget. Kanske prenumerera om ni inte vill missa nästa veckas video. För vi kommer ju att lägga ut ganska mycket roliga videos framöver. Så ni får inte missa det. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen och ha en fortsatt fin dag. Hej då!